Hejsan allesammans, hoppas allt är jättebra med er. Joel Wetzel heter jag. Och hoppas att du mår så jävla bra. Okej, det här är en ganska snabb så här kamerasetup. Jag är jättestressad. För jag har, ja det är verkligen en grej jag vill visa upp. Och jag vill verkligen öppna den och bara använda det. Och det jag har köpt som ni kan se på titeln är en iPhone 7. Och varför jag köpt den är för att nu, just nu har jag 6, alltså en iPhone 6. Och den här kan typ dö när det är kallt ute, fett lätt. Och sen har jag så lite minne på den här. Och det här är alltså en iPhone 7 matt svart 128 GB. Jag är så jävla taggad på att det är 128 GB på den här, för jag kommer aldrig behöva oroa mig för att det ska ta slut på minne. Till skillnad från den här som hade typ 16 GB, jag kunde ha typ 5 bilder och det bara fullt minne. Jag tänkte i den här videon bara typ öppna den här och sätta igång den och se. Om ni vill fortsätta se så kolla för fan. Och förlåt om jag pratar jättefort, jag är jättestressad, jag är så exalterad. Och den här har jag köpt för egna pengar. Mina föräldrar har inte köpt den till mig. Jag har köpt den för helt egna pengar. Så jag orkar inte ha kommentarer som bara du ser det bort skämt, för det är jag inte. Så so let's open this shit. Och gud, jag trodde det inte var matt svart först. Jag trodde det var så här. Den här är helt svarta. Oh my god, vad nice. Oh my god, vad nice. Och jag har studielampa i bakgrunden som ni kan se där. Min Canon Lega Mini. Och jag är i mina föräldrars sovrum för att jag inte kunde spela i mitt rum. Hörlurar. Och just det, det är sånt här på den här. Det är så här att man, den här har ju inga hörlursuttag. Den har ju bara en så här laddaruttag. Så då har man den här där man kan stoppa in hörlurar. Okej, nu vet jag inte om det här batteriet. Jag ska testa sätta igång den. Den sätts igång. Så då, nu pratade min telefon med mig. Det kan ta ett par minuter att aktivera din iPhone. Simkort krävs. Fuck. Det här är inte samma storlek. Jo, det var det. Oh, jävlar, jag trodde verkligen inte det var samma storlek. Okej, jag har min kamera så jag tänkte jag filmar lite närmare telefonen, för man verkar inte se så bra, så jag kan bara visa er hur det ser ut på nära håll. Okej, här är då min iPhone, matt svart. Och jag bytte kameran för så ni kan se lite närmare på den hur den ser ut. Här kan man se att det finns inga hörlursuttag. Och det är den där lilla grejen är för som jag visade förut. Den här. Så den stoppar man bara in där om man vill lyssna på musik, och sen kopplar man in sina hörlurar här. En grej som är fett cool är att om jag har telefonen släckt nu, sen har jag den här nere och sen så, då öppnas den automatiskt, för då ser den att jag kollar på den. Det som är fett nice också är att den är vattentät. Alltså man kan du kan duscha med den, du kan bada med den. Om ni undrar varför jag har luva på mig, för att mitt hår är helt kaos, så jag pallar inte visa det. Om ni skulle vilja att jag typ testar att typ duscha med den här i en video, eller att jag typ testar lägga ner ett glas vatten, eller att lägga ner den i badkaret och filma under vattnet, så får ni trycka på tummen upp, så vet jag att ni vill det. Och jag vet att typ Viktor Höglund också har gjort det, men jag tänkte, alltså det är inte så att jag bara jag tänker härma dig. Det är bara för att det kan vara en kul grej att kolla på, tänkte jag. Så ni får ha det jättebra. Puss och kram på er, förlåt att det här inte blev den bästa videon. Vi ses, ha det bra, hejdå!